Du lyssnar till ett program som kommer ifrån Radio Adventkyrkan. Hallå? Är du där? Är det någon där? Hör du mig? Jag hör inte. Det här är kul. Du är hjärtligt välkommen att lyssna till Radio Adventkyrkans hälsoprogram. Idag ska du få träffa en radiolyssnare. Och så ska du också få ett vegetariskt matrecept. Bra om du har papper och penna till hands. Hjärtligt välkommen att lyssna en halvtimme framåt. Under den tid som vi har sänt hälsoprogram här på Radio Adventkyrkan så har vi fått en mängd samtal ifrån lyssnare. Och ibland så talar de lyssnarna om att de har lagt om sin kost och sitt levnadssätt efter det att de har lyssnat på hälsoprogrammen. De har förstått att de borde äta och leva lite bättre, och så har man försökt steg för steg att ändra kosten. Och jag tycker det här är väldigt trevligt att höra. Och ibland måste jag erkänna att ni lyssnare förvånar mig. Att ni har kunnat lägga om, ta fasta på vad vi har sagt och lagt om kosten så radikalt som ni har gjort. Jag talade med en dam här för någon vecka sedan som till exempel sa att jag kan inte äta korv och fläsk efter det att jag har lyssnat på era hälsoprogram. Hon vill inte ha det längre. Jag har hört andra som har blivit vegetarianer. Och det är väldigt många som har berättat för oss att de har haft nytta av hälsoprogrammen och har förbättrat sin kost. Det här är kul. Förra veckan så talade jag med en av våra lyssnare. Och jag frågade om inte han ville komma hit och berätta. Och det ville han. Och idag så sitter han här vid bordet i vår studio. Välkommen Hans Börje Ljung. Tack så. Du har varit här flera gånger förut. Ja, det har jag varit till följd av att en tid efter jag började med hälsokost så vart jag intresserad av den kurs ni presenterade då om vegetarisk matlagning. Och det gjorde ju då att jag kom hit på den, och innan det så lyssnade jag ju på närradion och följde särskilt hälsoprogrammen. Du och jag har också träffats i närradiosammanhang, för du har arbetat med närradio själv. Ja, det har jag gjort för en del andra föreningar. Vad har du för yrke, Hans Börje? Ja, jag jobbar inom sjukvården på en röntgenavdelning. Och sen håller jag på lite utöver det med talinspelningar för läshandikappade. Så du är, det är inte nytt det här för dig att sitta i en studio, inte? Nej, jag brukar väl inte sitta på den här sidan av mikrofonen i vanligaste fall, utan mera i teknikerrummet. Vad skönt. Nu får du sitta här och koppla av då, en annan tekniker sköter rattarna. Ja, det är lite ovant, men vi får se hur det går. Jo.
Det går säkert bra. Hörde Hans Börje, hur började det här med hälsokosten? Ja, det var just att jag sysslade med närradion. Och när man gör det så lyssnar man ju på andra föreningar som sänder. Och även då eran närradio. Vilket fascinerade mig mycket på flera sätt. Dels är ju hur ni lägger upp era program och rent tekniskt producerar och sänder dem. För det, jag måste ge det erkännandet att ni har en hög kvalitet på era sändningar. Ja, vänligt sagt. Ja, det är inte bara det utan det är vad det är. Och sen då när man lyssnade mer och mer på dem, för de ja, fascinerade mig rent tekniskt sett, så lyssnade man ju också mer på innehållet. Dels på de här teologiska frågeprogrammen och ni presenterar olika verksamhetsområden och hälsoprogrammen. Och då fastnade man för dem. Och framförallt då de här små enkla recepten ni hade med. Mm-hmm. Och då började jag pröva den där, för att jag har lidit och lider till viss del av högt blodtryck. Och jag hade hört i något sammanhang att det går att sänka det just med då vegetarisk kost. Så det var jag då intresserad av. Jag har tyvärr inte idag kommit till rätta riktigt med blodtrycket, men däremot med min övriga hälsa. Jag har hört här att de har undersökt det och kommit på att hormonerna inverkar på ditt blodtryck. Ja, det är just det det gör. Men däremot då andra blodvärden har ju förbättrats radikalt. Till exempel blodfetter och blodsocker och sådana saker. Jaha. För att ta det här lite tur och ordning, vad åt du förut då? Jag åt vanlig husmanskost, som man säger då. Helt enkelt det vanliga som folk äter, både korv på tvären och längden och bredden och lite biffar och allting. Alltså, men även grönsaker tackade jag inte nej till, men det var ju inte huvudrätten så att säga. Man hade lite grönsaker till köttet, inte tvärtom. Mm. Som... Jo, men det är en bra början, hörru, för att du tycker inte illa om grönsaker och det är bra. Nej, och nu är det väl så att många tycker väl att grönsaker, när man nämner det, då är det ungefär lite gurka och tomater och kanske några lite sallad. Mm. Men när man börjar titta i det här så finns det ju så otroligt egentligen. Jag har inte fått grepp om alla ännu, och då både på fruktsidan, bärsidan, ja, rotfrukter och allting som finns. Mm. En sak är helt säkert. Detta är Radio Adventkirken. Hur la du om din kost nu då när du började? Det första du gjorde? Ja, jag började då lite enkelt med de här små recepterna som ni gav. Och prövade på ja, soppor och lite enklare bakverk och sådana här saker. Och fann att det smakade perfekt. För att förut var det ju så, när man åt någonting så skulle man ju krydda det. Va? I sig själv smakade det ju inte. Men nu fick man ju uppleva smaksensationer utav olika slag i varje grönsak så att säga. Mm. Hur gick det vidare sen då? Ja, sen kom jag in på den här matlagningskursen då. Och då var det ännu mer fascinerat att det fanns så många recept att välja på. Bland annat det här med vad potatis bara kan användas till. Jag tror att det var över 100-talets olika recept på potatis. Du menar den här lilla boken vi har, den fullkomliga knölen. 120 matrecept med potatis. Ja, den vill jag verkligen rekommendera folk. Jaha. Hörde du, det här om värdena. Du sa att du vet att ditt blodfettet har sjunkit. Ja, för att ta då exempel på det så
mäter man ju det, och då låg det på ett värde som var 5 och nu ligger det ner på 1. Alltså det har ramlat ner 80% då. Aha. Vad roligt att kunna se av ett värde att det har förbättrats, att det är verkligen mening med att göra någonting åt vad man äter. Ja, det lönar sig. Ja, det är det. Då när man fick det här klara beskedet, alltså, då såg man ju att det hände något. Det var inte bara tomt prat, och sen att man mår mycket bättre. Till exempel den här trötthetskänslan som man hade tidigare efter maten. Man ville helst gå och lägga sig och sova. Den upplever man ju inte, utan man blir mätt, men man blir aldrig sån där så att man storknar. Nej. Är det något annat värde som du har kunnat konstatera på att det hjälper med grönsaker? Ja, blodsockret till exempel har också sjunkit ner. Jag har inte diabetes, men jag vet de som har det, och tack vare hälsokosten har de också fått bättre blodsockervärden. Jag måste säga att du är en reklam för hälsosam livsföring. Ja, reklam, det är ju bara att konstatera fakta, och just det att man mår mycket bättre, man orkar mer tillvaron på ett annat sätt tycker jag. Vad gör du för någonting? Jag äter råkost. Spansk råkost. Kom och järvarna, min amiga järvetika råkost spanjol. Du var nere och lyssnade på föredraget och var med på matlagningskursen igår också. Ja, då Hans Löfgren var där och berättade lite just om hur den vegetariska kosten påverkar vår kropp i olika avseenden. Mm-hmm. Var det givande? Ja, det var det på flera sätt. Bland annat det här med skaldjur kom han in på lite, och det var intressant tyckte jag, av det skälet att jag inte reflekterat på det tidigare, men skaldjur, det är ju lite delikatess normalt. Men det var en som då reagerade nere, nämligen att när han fick höra att skaldjur, det är ju lite renhållningsdjur som kryper omkring på botten i slammet och tar upp saker som ligger där, och som då lagras i dessa djur, och sen får vi ge oss det i sin tur. Söker sig ofta till avloppsutsläpp och så. Och suger åt sig sjukdomar, gulsot och annat. Ja. Och desto mer våra vatten blir ohälsosamma, orenade, desto större orsak att låta bli skaldjur. Faktiskt. De tillhör renhållningsdjuren. Att de smakar bra, det är inget som man kan säga är fel. De smakar bra, men de är inte nyttiga för det. Nej, och sen tycker jag det var väldigt intressant som vi också då här nere fick reda på hur det här står i Bibeln talat om. Att Bibeln är full med exempel på sådana här varningar helt enkelt. Man kanske tycker när man bara läser Bibeln att det där är väl ointressant, men allt har sina rutgörandiga skäl, och när man bara tänker efter. Ja, enligt Bibeln så ska man inte äta skaldjur om man vill hålla sig frisk. Nej, till och med alla djur i vatten som inte har fjäll står det. Fener och fjäll står det till och med. Men laxen har fener och fjäll och strömming och torsk. Och ja, där kommer man ju in på det här med att vissa djur är fetare än andra. Ål till exempel är ju väldigt fett. Och det har man ju då försökt undvika också, i alla fall jag. Ålen är också ett renhållningsdjur. Ja,
Men jag menar fett överlag så har jag ju märkt att sen jag slutade använda till exempel matfett överhuvudtaget så har jag mått bättre av det också. Mm. Använder du inget matfett nu? Nej, det finns ingen anledning att göra varken på bröd eller när man ska steka. För att har man en teflonpanna till exempel så kan man till och med steka ägg utan något fett i. Vet du, när man reser utlandet så får man ju bröd till maten och man bryter bitar av brödet och äter utan smör. Ja. Sen när man kommer hem från en sån resa, då är det många människor som låter bli smöret av bara farten. Man ser att det går ju bra utan smör. Oh ja, jag har som sagt var inte på de sista åren använt något smör alls. Mm. Vad brukar du använda istället för matfett på smörgåsarna då? Nu har jag haft ost och sådana saker istället och ibland brukar jag inte ha någonting alls överhuvudtaget som du sa va? Mm. För att jag brukar ta bara några bröd ibland när man dricker te och sådär och oftast jag kan ta äpplen på ibland och sådana här saker va? Det finns ju goda vegetariska pastejer att köpa hälsokostaffären. Ja. Som smakar väldigt bra. Ja. Och har du fått vår vegetariska matreceptsamling? Nej. Men då ska vi avsluta här med att du ska få en sån med dig hem. Och så ska vi erbjuda lyssnarna också. Vill ni ha en gratis receptsamling på vegetariska recept så är ni välkomna att höra av er till oss. Programmen i Radio Adventkyrkan varje vecka. Du är en person som vill ha det här vegetariska matreceptet så får du adressen eller telefonnumret i slutet på det här programmet. Och så tar vi och byter lite musik. Nu är det bra om du har papper och penna till hands för här kommer dagens recept. Gunvor Berglund är här idag och ska berätta någonting för oss. Ja, jag har tänkt på de som inte är så vana vid vegetarisk mat. Och då tycker jag att linser är ganska bra att börja med. Och det finns olika sorts linser. Det finns bruna linser och röda. Det är gula också. Och det här receptet, det heter röd linssoppa. Och det har jag prövat på släktingar och vänner som inte är vegetarianer och de tyckte det var gott. Mm. När man ska köpa linser, var ska man gå då? Ja. Det här är ju inte så vanligt. Det finns ju dels på hälsokostaffärer då. De flesta affärer har faktiskt idag några hälsohyllor eller något sånt där och där brukar man hitta linser. Ja, det finns säkert på ICA också. Och det är ju ganska vanligt nu, linser. Det är inte något sådär
exklusivt, utan det förekommer ju recept i många tidningar just på linser. Något som är bra med linser är också att det går ganska fort att laga. Ja, just det. Man behöver inte tänka på att lägga i blöt och sådär, utan när man kommer hem och vill sätta igång med någonting så bara plocka fram linsburken. Nu är det så, förstår du Gunvor, att en del lyssnare hör av sig och säger att vi läser recepten lite för fort. De har svårt att hinna med. Så vet du vad jag ska göra idag? Jag ska skriva av det här receptet själv. Medan du berättar så skriver jag och så kan jag kontrollera att lyssnarna hinner med i takten. Ja, den här linssoppan, den är alltså avsedd för 4 personer. Och då har vi 2 deciliter röda linser. Och en stor lök. Och 2 morötter. 2 potatisar. 4 tomater. Och det beror ju på vilken årstid det är. Om det är gott om billiga tomater, annars så brukar jag ta en burk, antingen krossade eller hela tomater. Tycker jag är en bra konserv. Jag använder inte mycket konserver annars, men den tycker jag är bra. 1 matsked olivolja. 1 liter vatten. 1 klyfta vitlök om man vill ha. 1 buljongextrakt. 1 paprikapulver. Koka linserna för sig. Man får skölja dem väl, för att just i röda linser så kan det finnas små stenar. Och de kokar ganska fort och de mosar sig lätt. Och därför passar de bra i soppor och grytor. Hacka löken och morötterna. Och skär de råa potatiserna i små bitar. Och så fräser man lök och eventuellt vitlök och tomaterna tillsammans i 1 matsked ungefär olivolja. Krydda med 1 tesked paprikapulver. Så får man låta det där puttra i några minuter så att löken mjuknar. Sen sätter man till morötterna, potatisen och de kokta linserna. Och 1 liter vatten och buljongextrakt i den smaksättning som man själv brukar ha. Och så låter man det koka tills rotfrukterna är mjuka. Vill man krydda ytterligare så kan man ju göra det, men det här brukar bli lagom smak på det. Mm. Och det här innehåller så mycket proteiner att man behöver inte vara rädd att man inte får i sig vad man ska när man inte äter kött. Det är många som frågar efter det. Det är faktiskt en mättande soppa. Så äter man ju, man äter väl smör och bröd till och gärna förstås någon råkost före. Då har man en hel måltid. I Lancet i januari 83 publicerades 2 artiklar på sidorna 1-10 som visar att minskad mängd fett i kosten sänker blodtrycket hos både personer med normalt och högt blodtryck. Samt att en laktovegetabilisk kost också har en blodtryckssänkande effekt. Detta har aldrig visats i 2 så invändningsfria undersökningar tidigare. Har du högt blodtryck?
Om du följer de kostråd som vi har gett i våra hälsoprogram på Radio Adventkyrkan kommer alltså bland annat ditt blodtryck att gå ner plus alla andra goda effekter en bättre livsföring har med sig. Jag ska också säga att vill du komma i kontakt med oss här på Radio Adventkyrkan så är telefonnumret 21 20 24. 21 20 24. Det är telefonnumret hit till Radio Adventkyrkan. Och så säger jag som sitter här i studion, Alpo Stålberg, tack och hej för den här gången. Vi hörs igen.